Oo, en för höj akşam. En för ljäl kram den ses fast ut en. Vad va? En. Vad är det höj akşam ni? Ah, det är höj, det är en ska bo på. Vad va? En så är det skarka, ska om. Ja. Vad va? Vad är det? En. Det är en mån gå, det är en norr. Ja, gå som lyckskett eller kick ut. Ni ju var utam kada gua ne. Ah, ni apam wa gua. Ah, aka swang am na chao. Mon. Aka khoya skat ke. Ni de mal gelox ach kom de nun de min sam yo fa de no yo de min sam. Aka ni yo de chemo de men. Ah, de no yo de min sekwan ni sam. Oh, wa am. And go to call him Halhoxen. Halhoxen Chan Sitter, Sitama, Jim. Ah. Jim Sammy. And Simon. Oh, I'm Sir Harold and Mort. So, sweet is come to begin to quiet. Oh, just like Josh Achman. We need to go to the alumnus near. Just like Josh Achman, we want. Oh, yeah. No. I have to have to go to the door. I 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 have to go to the door.